Säger ni att jag har 15 nu? Ja. Är det någon som har 15 efter honom? Leo Väisänen har det. Ja, just det. Är Reima kvar eller? Ja. Martin... Jag har ju varit här på flera år. 8 år. Nej, 7 år. Ja, men det var ju... Det ja, det tror jag. Nu är det bubbelpool och kallbad och bastu. Det är ju det nya. Ja, just det. Tjenare! Hej! Hej, Simon! Ja, fy fan vad länge sedan. Ja, det var det. Så. Eller är det, var det här en guy, när du provspelade med alla klubbar, var du en guys då? Var du guys? Ja, det var jag också. Men det är ju härifrån jag... Mm. Då gjorde du en månad i Gais, en månad i Blåvitt. Det då du blev så jävla sur. Ja. När ni åkte ut på olika mot oss. Nej, han får inte spela i Gais. Hur är det? Hej Simon, hej. Ja, det är mitt 8:e år nu, så det, stämmer med ett halvår jag för mig. Ja, sen dog du på sommaren. Ja, kan nog stämma. Jag blev tysk. Jag blev tysk. Ja. Kan du tycka? Ja. Alltså jag hade ju en lärare och sådär, men du vet eller hur jag är i skolan. Hämtar ni? Håller emot mig där. Ja. Bra, släpp den. Och så står tryckupphärnan där. Kan du bara aktivera låret en gång. Spänna till låret. Olika sätt. Det finns sådana här laserstrålar eller ljusmatta som liksom mäter. Så finns det sådana som reagerar på liksom när man släpper. Och så finns det, som du kanske har, kraftplattor också som kan mäta hur mycket kraft man applicerar. Ja, det finns det. Perfekt. Bra. Nu valde du en annan strategi den här gången. Ja, det gör precis som du vill liksom. Det som känns. Känns som jag var längre. Och känslan liksom. Känns som jag var längre i luften nu. Ja, så kanske var. Kan man nästa steg är ju liksom att försöka. Ja, exakt. Har du sett han? Nej. Är det finns såna eller? Ja, i vet du, NFL tror jag. Ja, okej. Okay. Går han upp och så gör han så. Så gör han så där. Okej. Okay. Wow. Jag tror det är en fake, men den ser nice ut. Du och jag mår det som jag brukar. Det är ingen skillnad. Nästan lika bra som du. Så för 7 år sedan, eller? Ja. Samma? Ja, det är samma. Precis mot väggen till att börja med bara. Så ska vi bara... Exakt här du stod, eller? Ja, precis. Ska jag bara rikta i. Ser du den vita punkten rätt emot i ansiktet ungefär där, eller? Mer lite. Upp lite. Så. Det får bli så. Var den hastig eller? Efter en Europaspel, SM-guld, svenska cupguld med Björnsvans, gammal älskens hård på Europa. Nu efter 7 år utomlands, så spelar vi Tyskland och Danmark, bara vara på att komma hem. Och då får vi här inne, Jack-Ogan,
Thank you.